Hej och välkomna till Dual D Gaming Extra med mig Figgen. Ja, det är väl mig UFO då? Ja, mig Akai. Vad var det? Ja, det är vår nya dräng. Mm, vi sparkade Juan och Pedro och vad heter de andra? Ja, Marcelo, jag vet inte allt vad hon heter. Jo, det första vi ska göra och jag ska visa UFO, det är om UFO trycker på P. Jag ska trycka U först och ge dig en massa pengar. Ja, det tycker jag låter bra. Så, då trycker jag på P. Ja. Mm. Och sen letar du reda på kultivators. Då går vi vidare till höger och så trycker vi på kultivators. Där har vi rabatt. Yes, men då har du... Vad hette den då, Johan? Nej, den är under Cider, är det. All right. Mm. Sewing Machine. Grimle GL420. Mm. Är den the shit alltså? Den, ja, är... Nej, Horsch Express är det. Där, jag tänkte väl. För den var för potatis. Ja. Just det, den seed drill with direct seeding functionality. Exakt, så att det kan både kultivera och sida samtidigt. This seeder directly cultivates the ground before seeding, which increases the efficiency a lot. Det låter bra, den ska vi ha. 26 000. Det låter bra. Det är som hittat. Hur mycket pengar har vi? 2500. Dags att börja jobba! Någonting som är nytt också i den här är ju att det är jag som står för kameran. Ja, det är det, ja. Mm. Jag ska ta fram kartan där. Så, vi har ju nummer 25 äger vi ju. Yes. Så att... För att den var nära en sån här fält. Yes. Har vi sått det här nu? Jag vet inte. Nej, det här ser ju helt... Det ser ruttet ut, ja. Det ser jätteruttet ut. Just det, okej. Här har du vår fina traktor. Åh, herregud. Mm. Vilket jävla monster. Mm. Supertraktor. Mm. Så frågar om vi ska sälja den här. Vad får vi den här? Snabb, och kör igång. Våran supersider här också. Ja. Men vad, den... kan vi sälja alla våra sidor så köper vi den andra då? Ja, vi har en sidor och vi har två sidor. Amazon är den i super, den får vi 5000 för. Plus då för 17800. Ja, för helvete, vi får ju 24000 för Amazon Katros där, 5500. Sen har vi supern där, så får vi 5700 och sen har vi en cultivator som vi får 4 och 6 för. Ja, men kör så i värsta... Plus en till super som vi får 17 för. Så ska jag sälja alla kultivators och alla sidors? Ja, det och så jag. Köper vi en, eller? Ja. Fast vi har två fält på två olika ställen. Ja, okej, okay. Vi skiter i den. Vi skiter i den helt enkelt. Det blir mycket köra alltså. Ja. Nej, men jag kan sälja vilken är den kopplad till då? Amazon Katros 5500. Det är den som står här borta. Är den där lille? Den får vi ganska mycket för. Ja, men det är kultivatorn va? Det här är ju den här, jävla as. Den här jäveln. Men den här är ju otroligt bra för att liksom ta stor yta. Så att jag vet inte om vi tjänar egentligen på att köra den där kombinerade. Nej, kanske inte gör det. Vi sparar ihop till den. Och jag menar, vi är tre stycken. Så att jag menar, vi har ju... Klart. Men då gör vi så här då. En får ploga och en får åka efter och så då. Ja. Och sen kan jag spruta efteråt. Du kan spruta efteråt. Ska jag se. Måste ha en till traktor här. Jag kommer med såmaskinen. Den lilla såmaskinen här. Har vi verkligen bara två traktorer? Nej, jag har en här. Men den lilla såmaskinen. Men den sparar jag här vid det andra fältet. Vi har ju bara två traktorer. Nej, vi har tre. Vi har en gul och en röd. Vi har två gula. Va? Ja, för jag sitter igen. Vad hade vi? Ja. Jävlar! Ja, just det. Jag måste sätta på ankan också. Ja, jag börjar att ploga då. Ja, kör det. Jag åker efter med spruten. Den här... Nej, vänta. Det här är ju supersprutet som står här ju. Vänta det? Jo, det är supersprutet. Nej, det här var sower. Ja, men superspruten ska stå där uppe. Ja. Den såg så lite nu, tänkte jag va. That's what she said. Ja. Attach. Hej. Attach. Kom igen. Attach. Apache Indian. Mm. Attach. Så. Ja, nu kör vi. Jag såg förut att det har växt lite nu på det lilla fältet. Jaha. Ska vi se priserna hur de ligger.
Nu ligger priserna. Canora 2-1. Ska peta upp tiden? Jag gör det när vi är klara med det här fältet egentligen. Yes. Jag tror 30 är faktiskt ganska bra speed. Vad ska vi odla då för något? Canola är ju bra, va? Ja. Det ser inte ut som jag tar bort något, ja. Nej, jag tror inte jag behöver spruta det här, va? Eller? Nej, det kanske... Det kanske är färdigsprutat redan. Ja, jag tror fan det. Ja, det är färdigkultiverat också. Nu måste jag kolla här. Nej, men det är ju lite skit kvar, men det ser ut som det inte är helt taget allt. Det är sen små strimmer som inte är planterat. Ja, men det är nog för att vi hade en worker som var lite dum i huvudet där. Oh, så att det enda som ska göra det här är odlas, tror jag. Ja. Eller sås heter det. Odla gör vi väl hela tiden. Jag vill det. Jag hade en liten strimma som jag inte hade sprutat på här, så jag ska... Så. Just det, för man kan med gräsklipparen faktiskt tjäna pengar. Det är inte jättemycket, men det är en sån här tidsfördriv man kan ha om... För antingen säljer man väl gräset, eller så gör man gräset torrt och säljer som balar. Exakt. Så att om man åker där uppe vid campingen eller golfbanan, mm, så kan man då sälja det med... sälja gräset på direkten, liksom. Kommer jag och springer om här. Ja. Ser du min saftblandare nu? Åh, vilken knapp var det här, sa du? Home. Home var det. Coolt, ska jag prova. Åh, fy fan, grymt! Du, jag har två stycken faktiskt, så jag är lite tårad. Ja, faktiskt. Ja, men då kan du nog höja tiden om det bara sodden kvar, liksom. Ja, vi köper det. Save game. Kör vi 120 här då? Ja. Sen är ju då frågan om vi ska ha en gräsklippare så vi kan samla ihop gräs och liksom bara sälja om det blir dödtid. Absolut. Den kostar typ 3 och 2 eller något sånt där. Fast inte den där dåliga som gick så långsamt, då ska man ha lite bättre. Jag tänker så. Den klarade jag knappt ett uppdrag på. Ett uppdrag var 6 minuter att klippa typ en liten plätt. Och det gick inte. P där, va? Ja. Ska vi se. Där, movers. Alltså det... Aha, det här plötsligt... Bla bla bla. Ja, det är den för 349 000 i så fall. För de andra är liksom... Jävlar, ja. Är det tillägg på de andra kanske? Ja, de andra är ju, vad heter det, du kopplar den till traktorn och sen så får du samla upp det med en sån där pryttel. Med fritzel. Med fritzel. Men jag tänkte att... Det är i så fall den lille sega. Vi får ha ett par stycken så på olika ställen så kan man... Ja, precis. Ja, men det genererar ju inte så mycket pengar. Väl? Nej, men jag menar som nu så har jag satt igång sewing-maskinkillen och där åker du i cirkel. Det är folk med fläckar här som inte är tagna. Måste vi så om det där, va? Nej, det tror jag inte. Nej, det är inte sått det jag kör. Det är små runda ringar här. Det är sädes UFO-ringar. Här, ser du, Fredrik? Ja, men det är fläckar, liksom. Det är någon som har kört i ringar här. Jag nämnde inga namn, men... går det verkligen där? Det blir nog bra. Ja, det här blir akta dig och odlat nu, Johan. Det är här där jag står. Du ser en tydlig linje. Ja, jag ser det. Ja, just det, precis. För här har vi inte odlat det. Då är skitsamma där. Åh, nej! Ghost farming. Här har du fått missat lite med gödsel, se. Mm, jaså. Mm. Ska vi bli två? Jag är så här, inspektör. Ska vi bli två? Och jag tror... Fält 16 är nu på nummer 2 av 4 när det gäller groving. Vart har jag missat? Här där jag står. Inte mycket, men du har ändå missat. Sprut! Oj, det är för fort. Så. Så, nu är du borta här. Kollar vi här. Här är det lite också. Lite i hörnet här. Icing by icing. Nej, så. Åh.
tryckte på fel knapp. Jag trodde det var slut på sprutet. Ställer jag mig just till mål. Här har jag glömt lite också, jag hör något här. Ja, där. Fält nummer 16, är det klart eller? Nej, utan det är... Orange där. Orange. Ja. Det är ett par steg kvar. Ja, ganska gul-orange. Skulle nästan kunna åka dit med skördetröskan i alla fall. Det kan vi göra. Så, ja, jag tar väl tröskan och börjar köra. Eftersom det är... när jag kör på vägar och så här är det bra att visa att man finns. Så då sätter jag på saftblandaren. Jag följer med spruten. Du skulle dock kunna ta med vagnen istället. Ja, det kan jag göra. Vi har väl en större vagn än den där, va? Det är, ja, tror jag. Ska jag ha den där stora jäveln, vet du, traktorvagnen? Eller vad säger du? Lastbils. Dollyvagnen. Ja. Jag tar med den här lilla. Om det går. Jag blir så förbannad. Raka dig. Så suger du på ser kaffe. För jävligt ut. Så ont i bena. Men har du verkligen det? Nej. Så ont i magen. När får vi kaffe? fast Johan, vi har redan en kultivator där, så att du borde egentligen åka tillbaks med den till större fältet. Det är inget att sälja av då? 700. Ja, var ingen. Vi bor på landet. Vi har utrustning så vi skulle producera 30 000 liter om dagen, men det gör vi inte. Det är jag och UFO där vi... nej. Great demand! Jaha, det är ju bra i och för sig om vi Great hade haft barley. Great for barley, nej det har vi inte ens. Ja, frågan är om vi ska köpa ett fält till då som nästa mål. Ja, men det är bredvid här eller? Eller ska vi köpa ett där nere vid typ 24 eller? Ja... 26an. 26an eller 28an skulle jag säga. Ja, 28an i så fall då. Den tror jag är bättre, för då är det närma och slippa åka över bergen. Ja, du kör så du, ja. Yeah. You better believe it. Jaha, här står jag och tittar på växter som växer. Ja. Fast egentligen, vi skulle kunna bara för att bli av med där vi lilla har det. Nu kan vi skörda. Oj, ja men då jag kör den här i plogen. Jag drar ner tiden lite grann bara. Det låter bra. Till 60. Vi bor på landet. Vi bor på landet. Vart är den sista gula traktorn då? Är den borta? Den hade du. Oh, nej, den kör ju med han, med Juan. Ja, men en skördetröskan behövs ju. Ja, exakt. Det... Ja, men precis. Du tar hand om den där, jäveln, ja. Bra, bra, bra. Kör, men, helvete. Då kör vi. Hire worker tar vi på hand då. Så. Har du plockat ägg? Ja, äggen! Oh. Vi sålde vi vår lilla bil, det gjorde vi. Ja, vi gjorde ju det. Jag får springa med äggen. Man skulle ha en personbil, liksom. Ja, vi fan sålt alla hönor också. Ja. Gjorde vi inte det? Gjorde vi det? Och så länge som vi körde, men jag tror vi sålde alla hönor. Johan, skulle inte du åka upp med den där? Ja, men jag kör nu. Det här kör jag ju fort, alltså. Ja, för mig så står du på samma ställe. Nej, jävlar vad ägg vi hade. Ja, men jag har inte åkt upp än. Den här är ju mycket effektivare att ploga med. Jo, men det här är ju så litet fält. Det är det jag tänker. Ja, men då går det ju snabbt. Jo. Det var humt dumt där igen. Han satt på staketet. Skipper du bara på Det är den gården jag är nu. Skipper du bara på Har du sett avsnittet igång?
Nej, har inte gjort. Det är dåligt. Det är fan ett av de bästa, tycker jag. Vilket då? Senaste avsnittet. Alltså som har kommit ut nu när vi sitter och spelar och inte när ni tittar. Nej, för det kan komma om några veckor. Exakt. Fast förra avsnittet var ju också väldigt roligt. Jag tycker alla avsnitt har varit så fina så. Potato. Great demand! Potatoes. Taters. Taters. Taters for sure. Fan vad de lägger regg hela tiden. Jag hinner knappt plocka upp att det kommer nya. Det var för många hönor. Kan de liksom inte bara lägga ägg i sådana ränner som de gör på riktigt och bara sitta helt instängda och inte kunna röra sig? Jag tror det inte hade varit så uppskattat i spelet. Eller av vissa individer kanske mer så. Jag ska se precisionen på dig där, Johan. Så du inte tar med halva skörden. Du, jag är elit på det här alltså. Jag har 58 ägg på mig. Nu har du slutat lagga förut. Ja, trevligt. Jag kutar över bergen med mina 58 ägg. Ramla inte nu. Ska vi se hur mycket vi får för 58 ägg. Ja, jag... Jaha, åkte jag lite före dig där. Ja, jag tar det lugnt. Vad fan säljer jag ägg? Jag hittar aldrig den jävla äggaffären. Äggaffär? Vad fan är den? Där är äggaffären! Då har vi 1360 nu, ska vi se. Åh, 1800. Så vi fick 500 spänn. Ja, var? Ja, ett, det kan ett, det vara. 1 och 5 fick vi. Så att jag för över min 283 till... Ja, visst. Åh, underbart. Ja, det är fantastiskt. Sådär. Nu tack. Är allting klart. Tack, mina kära anställda. Jaha, jag trodde jag var delägare i det här. Det är bara vad du tror. Det är det. Jag tror jag tar över skörden här från han. Ja. Så har jag lite att göra. Ja. Oj, nu är det natt igen. Nej, gör det. Ska jag stänga ner tiden eller? Ja, gör det. Nu är hela det här fältet klart. Så jag tar 15 gånger. Oj, det låter kör bra. Jag kan faktiskt säga att Johan är grym på körskördetröska. Jag är ja. Inte lika grym idag på att köra... Men Fredrik, så många timmar jag har satt för att köra det stora fältet, så då blir man duktig kan jag säga. Ja, på våran så köpte vi det största här till ja, mitt vänster blir det. Ja, det ger ju inte mycket det här alltså, men... Figge, vad 17 fick du och jag på det stora fältet? Var det 20 000? Ja. Va? Ett är det jättelite? Jo, men kanola får du typ hälften av. Alltså, när vi odlar vete så blev de här vagnarna fulla jättesnabbt. Åh fan. Odlar man kanola så går det inte lika snabbt att fylla upp vagnen. Precis, men när jag har... Men du får ju också dubbelt så mycket pengar ungefär för kanolan. Okej. Okay. I see. Så att egentligen ska man räkna på om det verkligen är mer pengar för kanolan. Eftersom man verkar få dubbelt så mycket vete. Men jag vill gärna som sagt satsa på potatis. Du vill satsa på potatis? Ja, det ja. Verkar roligt. För det, tänk dig vad många feta unga som sitter och käkar chips. De ska vi känna. Jag tänker så här på, vad heter den? Landchips. Reklam. Ja, exakt. De här chipsen kommer från riktig svensk potatis. De här grödorna. Nej, potatis.
Nej, blasten. Nej, potatis. Sen gör alltså chips av blasten. Ja. Ja, men det kanske vi skulle kunna göra. Och då är det lite mer moment. Då måste man ju toppa av potatisen först. Alltså ta bort blasten. Det låter så spännande det du säger. Jag vet. Ja, men du ska höra med min kära bror här. Han kan låta ibland. Du, ska vi spela lite? Jag tänkt på det här fältet hela dagen. Ja, men jag känner igen mig. Även om jag kanske inte är så verbal med mina önskningar om att spela Farming Simulator. Men sitter man på jobbet och tänker hur man ska lägga upp strategin för att skörda fältet effektivast, så då tänker man mycket på det. Du är verkligen hardcore-spelare. Är det någon som har gödslat lite? Är det? Nej. Jag skvätt lite. Det ser ut som en skugga, men det kanske inte var. Nej, utan jag tror med vår breda grej så har vi skvätt lite på det fältet. No pun intended. Johan, du skulle kunna gödsla den delen som är färdigkultiverad. Du har en gödselmaskin precis bakom dig. Aha, ja. Den är gula. Den med gult tak, ja. Och vi är bönder och idioter. Den där står lite olägligt, den där såmaskinen. Det är nog jag som parkerar den där. Den här fastnade i trät. Kom igen! Och det som är bra med den där kultivatorn, det är ju att du kan åka ganska snabbt med den. Ja. Plus att den är bredare. Det är en effektiv kultivator. Och jag menar, hade vi köpt den där kultivatorn som vi snackade om här i början. Den som kunde sida också. Mm. Eller den sider som kultiverar, är det, om man ska vara knörslig. Så då hade vi inte haft något att göra. Jag menar, då hade ju två tjänster kombinerats till en. Då hade vi fått skära ner med antal tjänster på gården. Ja, det är inte bra mot för dagens ungdomar som... Det är att säga Kai. Ja! Hade inte haft något jobb på nej, våran farm. Jag har inget att tänka på jobbet. Och jag märker att alla är lyckliga över upptäckten av det här med saftblandaren. Alla har sina saftblandare på. En fantastisk lampa! En superlampa. En så kallad S-lampa. Slam. Är du full snart, eller? Nej då. 61%. Ah, fan! Det är det jag säger med kanorna. Hade det varit vete så hade jag åkt 4 gånger. Oj, nu laggar det till som... gammal... rostbiff. Ja, den laggar ju för jävligt. Hatar när rostbiff laggar. Måste man rätta upp den igen. Ja. Och igen. Och igen. Och igen. Man lägger den i munnen så ligger den på tallriken sen igen. Ja, fast man blir ju inte bli mätt om det är laggande mat. Nej. Det tar bara längre tid att äta. Johan, jag och UFO diskuterade ett Minecraft-avsnitt där. Dels bland annat om du, varje gång du går in i ett rum. Mm. Så ska det spelas en låt. Vilken låt skulle det bli då? Oh, oj, du kan säga. Kanske Enya Sail Away. Ja, det var bra. Man. Varje gång du går in i hamnet öppnar dörren så Sail Away, Sail Away, Sail Away. Ja, det var inte så tokigt. Alltså. Det var inte så tokigt. Nej, det är bra. Och om du måste du, alla ska vi dö någon gång. Nu kör jag direkt som jag gjorde på Minecraft-avsnittet. Ja, men det är så långt, det är med massa veckor emellan, ja, så det är vi som kommer ihåg. Det blir sån här, vad heter, återupprepningshumor, fast ändå inte humor. Men Johan, du måste dö, och det kommer du göra en dag. Ja. Det låter som du har planerat något. det jag menar är att du måste välja ett sätt att dö på. Vilket sätt som helst. Det kan ju finnas hur många sätt som helst. Jo, jag vet inte vad som är bäst att dö på. Du kommer inte toppa mitt i alla fall. Jag sa att typ drunkna i liksom typ choklad eller i alkohol eller något sånt där.
UFO sa lägga sig på ett spår i Stålmannen direkt. Nej, det, spåret måste vara sönder. Ja. Och så ska jag lägga mig som rälsen ligger. Ja, just det. Så tåget åker över mig. I tron om att jag ska få tåget åka på rälsen. Som Stålmannen alltså. Så har du någon idé nu hur du skulle kunna tänka dig vilja sluta dina dagar? Nej, tyvärr, jag kommer inte på något så här bizarrt som ni gör, alltså. Ja, men vadå, att ramla ner i choklad och drunkna i det är väl inte så bizarrt? Det händer ju faktiskt. Kalla chokladfabriken? Ja, till exempel, men det var ju typ, om det var öl eller choklad. Ja, det var väl någon på en bryggeri som ramlade i. Obelix, eller? Nej. Han hade grytan när han var barn. Ja, han blev konstant full efter det. Ja. Alko Obelix. Ja, det förklarar en hel del. Det är någonting som skulle kunna vara med i Python. Och barn, han, för er som inte vet vad Python är, så är det en gammal serietidning. Python är fin. Som gjordes i Norge faktiskt. Ja, jo. Sverige. Men de köpte in mycket norska serietecknare. Okej, okay. Det är för övrigt, det kanske inte visste om, men redaktören som var en karaktär där. Mm. Och som styrde hela tidningen, det är Martin Kellerman. Mm, för han jobbade där. Jajamän, som han redaktör. Blev och sen började han ta in en massa andra lite såhär indie-tecknare. Okej. Okay. För att han tyckte om serier och tyckte att serien var kultur. Och han tyckte inte om de här bajsgrejerna. Och han försökte ju väldigt länge med att lägga ner hela tidningen. Men det gick inte. Han tog med sig de sämsta insända breven och liksom allt sånt där. Och han försökte verkligen till sitt sista att lägga ner tidningen. För att han ville inte att det skulle finnas. Han ville ha en riktig serietidning istället. Men den har lagt ner nu, va? Ja. Den la ner 97 och sånt där, 96. Både jag och Johan har läst en del Python. Mm. Jag vet inte om Johan... Om Johan kommer ihåg det överhuvudtaget. Ja, det var väl i grundsens tiden där, ja. Tror jag. Busige Bildt. Kommer jag ihåg. Med Svullo som polis som ska få ta fast Carl Bildt för att han är politiker på dagen och busunge på natten. Åh oh, nej! Springer ut med slangbälla och skjuter på Svullo. Ska vi se hur det går från de andra fälten nu då? Nu kanske jag stannar upp här. Ja, det är, det är gult och orange där, men det... Det är lugnt. Har du både gödslat och kultiverat nu, Jan? Nej, jag har gödslat bara. Då ska vi bara så här sen, så är vi igång på det här fältet igen. Men gör inte det där både och också då? Att den, att den kultiverar och sår? Nej, det här är bara en kultivator, den Johan har. Oj, där ville min traktor göra små traktorer. Ja, då åker jag tummer det här helt enkelt. Det känns som det inte är någon idé att sälja riktigt än. Nej. Utan att vi samlar ihop så kan vi fylla den stora sen liksom med där vi får och vänta på ett bra pris liksom. Ja. För det verkar ju komma ganska ofta sån här, nu har du extra pris på hemliga Arnes. Varför blev det inte brunt här när du körde här nu? Är det måste jag gödsla igen? Där jag har skörd, eller där vi skördade måste du gödsla igen. Jaha, det går inte att förebygga. Nej. Här. Växterna suger upp näringen på direkten. Undrar om vi har lite kanola i den här stora, eller om det bara står här. Det ser ut, vi ska se. Ja, jag är lite sugen på Woodcutter Simulator också. Ja, fast det faktiskt. Fast det är inte samma nissar som har gjort, så då är man lite mer orolig för kvaliteten. Ja, var det multiplayer på det? Det var multiplayer på det, ja. Man kunde såga i co-op. Ja, jag uppfattar det som det. Woodcutter, vadå, så bara fälla trän? Alltså, du ska dels fälla trän för textil- och pappersindustrin. Men sen även bygga såna brandgångar och sånt där. Ja, jag kör väl upp den här till storfältet. Ja, det blir bra. Jag tror han snart är klar här, Juan. Så, vad ska jag så det här fältet med då? Ta något annat så vi har lite variation, tror jag.
För att, jag menar, om vi får såna bra, om vi satsar på såna bra priser grejer och säljer vid rätt läge så att säga, då kan det vara bra lite blandat. Så kör vete eller barley eller allt utom corn i princip, tror jag, för det har vi inget att skörda med. Nej, bara man kör en sak på ett fält liksom. Exakt. Så att kör vete, Johan. Vete, ja. Sail away, sail away, sail away. Jag tror för övrigt en grej jag snappat upp från, om det är typ vänner eller något sånt där någon gång. Något avsnitt där är ju så här att en låt ska spelas varje gång du går in genom ett rum. Mm. Det är någon sån här komediserie, gissar jag att det är. Det kan vara det. Jag har svårt att tro att jag kommer på det själv i alla fall. Ja, det var inte första gången du stod någonting. Vi gjorde faktiskt en Spotify-lista baserad på olika personer. Och där vi skulle försöka spela en låt så fort någon gick in i rummet. Och då fick någon den här... Så att jag satte på den låten så fort han gick in i rummet. Och när han lämnade stängde jag av. Nu börjar jag bli brunt här. Åh, oh, blir det? Ja. Då får du byta kalsonger. Jag vet inte vart jag ska väl bli brun. Ja, där var det brunt, ja. Jag åker och, dit. Var kör du dit den där jävla? Jag är så snabb, vet du, så att... Jag blir mörkret. Där ska ut den, ja, bra. Och där, oj. Där körde jag på en stycke gödselmaskin. Jag sitter fast. Nej, jag sitter inte fast. Det var länge sedan jag fastnade faktiskt. Jag har inte fastnat någon gång när jag och Johan har spelat. Mm. Nu är han precis klar här med... Det är sidolampor på skördetröskeln för övrigt. Massa. Om man trycker två gånger kan man på vissa få igång en extra lampa. Det var det värsta. Mm. Nu är det färdigsått och färdigsprutat antar jag också. Ja. Så nu är det bara vänta. Någon skulle kunna hämta gödselmaskinen, för den lär ju behövas. Mm, den har jag här. Den har du där. Ska jag köra ner den till... Eller köra upp den? Eller har vi två gödselmaskiner? Nej, för det tror jag inte. Det står en gödselmaskin nere vid där vi nyss skördade. Visst gjorde du det? Vi är lite dåligt med inventeringen här. Mm. Vi har en kultivator. Oj, det här ska vi Amazon. Se. Den till kultivatorer. En... Ja, vi har fan två såmaskiner. Ska vi köpa sen en... Nej, just det, vi har inga pengar. Det var inget. För det är 30% på Deutsch HTS-katter här. Den till nästa skördetröska. Är det sales? Ja. Var hittar man sales någonstans? Där. Den sales. Åh! Oh! Men det var inte det jag skulle kolla, utan jag skulle kolla vad vi faktiskt ägde. Mm. Där owned. Två traktorer. Två gula. En röd. En skördetröska röd. En katter röd. Ett litet släp. Ett stort släp. En dolly. En blå kultivator. En grön kultivator. En grön sådd liten. En grön sådd stor. En gödsel. Kanske sälja den blåa kultivatorn. Ja, det kan vi fan göra. För den står väl på samma ställe ändå som den andra, eller? Ja, den verkar ju gå snabbt att åka fram och tillbaka med. Nej, men vilken är bredast? Det är väl... Det måste vara den gröna. Den blåa är ju den man börjar med. With 5. Ja, precis. Den blåa kan jag sälja då. Ska jag göra det? Ja. Plopp! Får vi över pengar till UFO här igen då? Är det inte K? L? L! Så. Hur mycket har vi nu? 4400. Oj, oj. Ska jag köra iväg såmaskinen till andra fältet? Till nummer 16? Men, oj. Det får väl du svara på sen. Okej. Okay. Nu ringer Ankan. Vi ses i nästa avsnitt. Elsa. Hej, hej. Hej.